Varför höll inte du med resten av EU-parlamentet eller delar av parlamentet? Jag tror att det är väldigt viktigt nu när vi har Brexit förestående. Man måste lära sig någonting av det. Vi har ju en stor nettobidragsgivare som lämnar. Vi har diskussioner kring rättsstatliga principer. Vi har problem med korruption bland länder som har kommit in ganska nyligen. Att då plocka in två länder med uppenbara problem med korruption, med brottslighet, med demokratiska principer som inte riktigt är mogna heller när det gäller ekonomisk liberal politik. Och som kommer vara nettobidragstagare. Det tycker vi är helt fel i det här skedet. Utan nu måste man samla ihop sig och fundera på vad EU gjorde fel. Som får ett sånt viktigt land för unionen att lämna. Nordmakedonien är en ren framgångssaga just nu. Visar på stora reformer. Både för ekonomin och arbetsmarknaden. Men också välfärd och social trygghet. Och där rättsväsendet... verkligen, man följer de riktlinjer som EU vill se. Enligt Transparency International så ligger de här länderna i nivå med Colombia när det gäller korruption, eller Bahrain eller Panama, så att det skulle vara någon framgångssaga är ju en sanning modifikation. Man kan ju också se hur det har gått för Rumänien, där faktiskt korruptionen har ökat sista åren. Så att det finns en tendens att reformviljan avtar, och det finns också andra sätt att faktiskt gynna de här länderna och lyfta dem. Och det behöver inte alltid vara bidrag med svenska skatter och betalades pengar, för det är någonting som jag inte tror att ni ens har beräknat vad det skulle kosta. Utan man kan lyfta dem med handelsavtal, man kan lyfta dem och få dem att reformera, för att någonstans måste ändå förändringen komma inifrån. Det är det. Att det skulle kosta svenska skattebetalare mycket pengar om de blir nettobidragstagare? Ja, men det kommer det göra självklart, och allra helst nu när Socialdemokraterna vill införa socialpelare och så vidare. Det är ju så, någonstans måste det här betalas.